mycket hand du har, mannen. Kaffe, någon knapp om. Kan du hämta din Samsung-laddare, eller? Alla har sina jerseys och grejer nu. Ja, men det är inte alla som har dem på sig. Alltså, kan vi spela Valorant istället? Ja. Kan vi inte spela CS? Nu är vi live. Vi är live, boys. Vi sitter på vägen till någonstans. Ska spela match. Vi ska till Globen. Vi ska till nej. Hampus, vad ska vi? Det här kan man köra go-kart. Vi ska till Norsborg, bro. Vi ska till Norsborg. Berätta lite om livet i Stockholm, Nico. Ja, hur är livet i Stockholm? Nej, du måste berätta. Ja, du får ta en. Det är du som är vloggare. Du som är kameran. Jag gillar. Livet i Stockholm. Det är bra. Går du Helsingborg, eller? Nej, ja, som fan. Alltså. Alltså, jag kan ju inte säga att livet är bra här om jag bara bor på hotell, liksom. Det är det jag säger, liksom. Ja, det är det jag säger, alltså. Alltså, nu har jag ju filmat, om man ser mig här. Nu har jag ju filmat ett tag nu. Nu filmar jag! Vi är framme! Vi är framme! We're here! Look at this. Alltså kolla som jag filmar, Robin. Blir du glad nu eller? Jag nu får du ta över vad du åter. Vi filmade fucking mycket hela, alltså hela vägen. Ja, ja. Allt det. Mus, ljud, tangent, god matta. Ja. Ja. Måste byta för att till lite jerseys. Jag glömde någonting. Nej, jag har glömt allt. Alltså, Robby, jag har glömt allt, alltså. Men Robby, jag har glömt vad jag heter. Jag har redan satt upp, alltså. Där, perfekt. Vilken hade vi? 4x på 3, okej. 4x på 3, okej. 1, 2, 3, 4x! Nice! Ja, jag vet inte. Det är helt omöjligt att vinna rundan om man gör det varje gång också. Ja. Jag knivar på den också. Första rundan vi fick, det var fan tufft. Jag var inte redo på det. Jag var bara rovrån. Jag var inte redo på det. Vad gör de? Det var en så djup på vinkeln. Två, tre, FORREX! FORREX på tre, två, tre, FORREX! Han är upp! NICE! Alla sena, kan springa ner. Slakta han bara. NICE! Såja! Fett bra! Ha! Ja! Kör det här! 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 Snygga brallor, mannen. Tack, mannen, alltså. Det är min favorit brallor. Fan, vad bleka ni är. Stanjar. Nej, jag ska inte köra bestämmer. Nej, jag har inte köra bestämmer. Någon får gå in i den bilen. Hello, dude. Det filmar en kameraman. Jag filmar dig och en kameraman. Come on, Dan! Tempo, bro!
Oh, fan, tycker jag. Vi löste den alltså. Men vi tar ju bort den. Ja, just det. Just det, jag tänkte. Ta bort den. Ta inte bort det. Ja, då tar bort det. Ja, då tar vi in. Vi kör ju. Ja, ja. Vi tar dem på den. Det är promise that do you have any castanje? Ett, två, tre, castanje! Vi får jobba på synken, men det är bra, det gick fort. Vi köper den här. Jag tar det där. Han var spajmen. Ett, två, tre, få det! Ja, de hypar oss alltså. De hypade bara, de bara tyckte vi hade det så bra så de lade på lite tråd. Som CT, planerar gameplan, döda sig i banan. 1, 2, 3, FOREX! FOREX! Såja! Enkelt alltså! Så spelar jag. Everything is the same. Det är första är vanligt, sen om det blir fjärde då är det en halv minut. Sjukt fin. Sen mellan femte och fjärde, då är det också vanligt. Alltså vi spelar tre maps idag, två maps imorgon. Alltså det hade ju typ varit. Om en vecka måste gå på fältet hela tiden. Jag fattar, man spelar en, alltså det var major. Man spelar en BO3 över en helg. Första kartan, fredag, andra kartan, fredag, fredag. Det hade varit roligt. Jävlar vad mycket peppar det har varit. Jävligt spännande alltså. Det hade ju varit finnas en charm i det också. Jag tror det kunde varit jävla jävla mindgame. Vi måste nu upp igen. 1, 2, 3. I think our pass, like we knew, we picked it first, we knew we were gonna come out strong on it, and we knew we were much better than them on our pass. But we'll see on Mirage now how it goes. Hey. Du vet, alltså jag var så här asredo på poppen liksom. Ja. Och så bara instan han sönder mig med en macka alltså. Ja, vi väntar bara. 1, 2, 3, FOREX! Vi kan få göra bättre. 1, 2, 3, FOREX! Vad är det här liksom? Hon är kärna och det går igen. Bra! Fucking bra! Kick. Var det one-on-one clutch där eller? Ja, jävlar mitt hjärta dunkar alltså. Den här monstern. Alltså det här är finalen, känns det som en final? Nej, det gör typ inte det. Det gör typ inte det va? Alltså, tänkte jag vinner den här fasen. Då vinner vi ett tröck, eventuellt. NAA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 
King! Kom! Det är den sista fåringen. Ja, det är fåringen.
Spring! MVP? Device? Ja, please. Let's fucking go, man. Så bra på att filma, alltså. Så fucking bra på det.